Ja, hon var en av de allra första som konsekvent dokumenterade sitt liv med egen digital kamera. För det var rätt tidigt som den klassiskt skolade musikern Linda Lampenius förstod att hennes liv var mer händelserikt än många andras. Och de första sekvenserna fångade hon på planet från Finland till Los Angeles 97 på väg till Hollywood. Och i dokumentärserien Linda Lampenius som har premiär på TV4 Play idag så får ni följa henne genom karriären. Hon berättar om den finsk-kanadensiska affärsmannen Peter Nygård och de övergrepp som han blev utsatt för och den efterföljande rättsprocessen som kom att prägla hennes liv. Och så är det violinisten som inte minst kom att formas av 90-talets syn på kvinnan. Här är ett smakprov. When Linda walked into the room, nobody else existed. Ja sitten mikä saadaan julkisuudesta kontra se, mitä se ihminen sitten on yksilöinen, niin nehän voi olla hyvin erilaiset. Välkommen Linda Lampenius. Tack så hemskt mycket. Jag har ju suttit och tittat på de fyra delar. Ja. Och det som slår en är ju vilket enormt rikt liv du har. Och vad du har spänt mellan stora succéer till också de mest fasansfulla, nästan förföljelse kan man ju säga när man talar om rättsprocessen med Peter Nygård. Om vi börjar med, var befinner du dig idag någonstans? Ja. Alltså jag lever ju nu ett väldigt annorlunda liv jämfört med det livet som jag dokumenterade då när jag bodde i USA och reste runt i världen. Eftersom jag är gift med en svensk man och har barn här så är jag ju mycket mer stabil så att säga på ett ställe. Jag är en ganska orolig själ annars som liksom vill flytta från ställe till ställe och vill uppleva nya saker och hitta nya saker i livet, nya utmaningar. Alltså jag har det fortfarande inom mig, men just det att man har barn och familj gör ju att jag tänker alltid först på dem. Men jag har ändå en helt annan ro liksom i sinnet och jag är äntligen fri. Och den här friheten har jag känt först då när den här Peter Nygård fängslades och nu fick sin första dom. Han dömdes i Kanada och då var det, där var det fyra kvinnor. Nu är det två rättegångar till i Kanada som väntar på honom alldeles snart. Hans advokat har precis hoppat av etiska skäl för att han sa att han inte längre kan försvara sin klient. Så att så illa är det. Och efter de två rättegångarna har han ännu en jättestor rättegång som kommer att ske i New York där det är alltså säkert 70 kvinnor som han har våldtagit. Om vi tar den där historien från början. Du är ju klassisk skolad violinist. Mm. Du gjorde karriär. Var du 11 år när du spelade solo första gången med de finska radiosymfonikerna? Ja, eller jag var 8 när jag var på turné i USA och Kanada första gången. Ja, och sen så valde du att strunta i liksom de konventionella kraven på en klassisk skolad musiker och liksom ta dig an populärkulturen och bli den här ikonen kan man säga. Också. Hur kommer det sig att du valde att liksom vidga din roll på det här sättet? Ja, det var nog lite mer ett misstag. Jag var faktiskt så pass gammal som 26 år gammal när jag blev kontaktad av ett finskt skivbolag som föreslog att jag skulle göra popmusik eftersom jag hade blivit modell precis för Björn Borg. Och det var ju ett helt enskilt jobb. Det var bara liksom några dagar som jag gjorde några visningar här och där och fotograferingar. Det hade ju ingenting med min klassiska karriär att göra. Först tänkte jag absolut nej. Jag ville inte göra någon popmusik för att det var så heligt för mig, den här klassiska musiken. Men då sa jag till skivbolaget, om ni har nyskriven musik, inte så att jag poppar upp liksom klassisk musik och gör den på något sätt. För mig var det billigt liksom att göra det på det sättet. Så att då skrev de helt ny musik för mig, popmusik. Och det sålde ju guld i Finland. Och så stack jag iväg till USA och på den vägen. Men det var inte okej då för klassiska musiker att jag gjorde det. Så att jag var inte förberedd på all den kritiken jag fick. Jag blev ganska direkt liksom spottad på för att jag gjorde det. Men hur medvetet var det där valet? För att du formade ju dig till liksom den här 90-talskvinnan som ju
som ju var en liksom voluminös och spelade på sin sexualitet så att säga. Var det omedvetet från din sida? No, alltså, nej, på det sättet när jag hade bestämt att jag gör en popskiva, då på den tiden så tittar man på MTV på de här musikvideos och när jag tittar på dem så tänkte jag så här, jag kan ju inte komma in i mina långa svarta sammets, du vet, klänningar som jag har när jag spelar klassisk musik, om jag ska tävla om de här platserna liksom och synas i tv med någon musikvideo eller något liknande. Så då formar vi om mig liksom till den här popartisten när jag spelade popmusik. Men jag gick ju in i den rollen. Det var ju inte, det hade ju ingenting att göra med min klassiska karriär. Där fortsatte jag att bära mina långa svarta sammetsklänningar. Men det var ju klart att jag var tvungen att gå in i den rollen, lika som en skådespelare går in i olika roller på teatern också. Och det här tog ju dig till USA sen också och öppnade dörren bland annat till den här bekantskapen med Peter Nygård, så småningom också till Playboy Mansion, bland annat parallellt med din musikerkarriär. Men hur var det där när du åkte över till USA? Vad hade du för förväntningar på den resan? Det var också lite mer liksom ett misstag, för att innan USA, innan den här resan till Peter Nygaards hus, så hade jag redan påbörjat förhandlingar i England med skivbolag för världsomfattande skivkontrakt som skulle vara både klassisk musik och sen skilt då popskivor. Och sen var det en kvinna som var journalist i Finland som hade mycket makt där. Jag var i alla tidningar hela tiden, alla omslag. Man ska komma ihåg att det fanns inget internet på den tiden. Utan allt gick ju via tidningsartiklar eller att man syntes på tv. All reklam. Så hon frågade mig om jag ville åka till Oscarsgalan i USA, i LA. Och mina föräldrar var skådespelare, hade vuxit upp på Svenska Teatern. Och då frågade jag dem, vad tycker ni, ska jag göra det? Och så sa de att men det är liksom säkert så här once in a lifetime upplevelse att man får vara med och träffa de här alla riktiga stora stjärnorna. Så jag tackade ja och åkte iväg. Jag hade ingen aning om att jag lurades in i något helt annat när jag åkte. Så att på planet fortfarande, det är med i den här dokumentären, inifrån planet filmat. När jag är på väg så tror jag fortfarande att när jag kommer fram så ska jag bo på hotell och jag ska gå på riktiga Oscarsgalan. Och det var inte alls så, utan den här kvinnan var vän med Peter Nygaard. Och de hade ordnat så att jag fördes till hans hus när jag kom fram i LA. Och hamna på en helt annan fest som var hans egna så kallade Oscars liksom fest. Vad hände på den där festen? På själva festen hände det inte så mycket. Den var på Beverly Hills hotell. Men jag var ju jättebesviken. Det finns också med. Jag åker, jag har filmat i limousinen när jag förs dit. Och så kommer jag fram och fattar att det här är ju inte riktiga Oscarsgalan. Men i hans hus, där filmar jag också med min kamera, så märkte jag hur obehaglig han var och han ville ju att jag skulle klä mig liksom i mikroshorts. Han hade två prostituerade kvinnor med sig där i huset en kväll som han då sa att jag måste komma och hålla sällskap med dem i en jacuzzi. Och sen försökte han få mig till Bahamas. Han visade bilder, jag hade ingen aning om något sådant ställe som han, ett stort ställe som han hade på Bahamas. Han visade bilder därifrån och det var, alltså det var det obehagligaste jag sett, för det var långa bord som var på stranden uppdukade med mat, men det var inte mat bara, utan det var unga flickor och kvinnor som låg på de här borden och all mat, förrätter, huvudrätt, efterrätt var liksom satt på de här kvinnorna och därifrån skulle man liksom äta och slicka av den här maten och det var dit han försökte få mig liksom sen. Och nu, när man vet idag, när han är i de här rättegångarna, att det var just där som så många av de här alla våldtäkterna liksom systematiskt skedde och hur han satte piller i deras drinkar och allting. Alltså det är... Och i det rummet som jag sov i hans hus är ju nu flera av dem som har stämt honom i New York, så de våldtogs i det rummet där jag var. Men du var ju modig redan då och en intervju efter han så berättade du om allt för att du ville varna andra kvinnor. Det här fick ju konsekvenser för dig för resten av ditt liv. Absolut. Att han satte munkavle på dig och så vidare. Hur skulle du kunna sammanfatta vad det här har gjort med dig? Ja, det var exakt ett år efter att det här hade hänt. För jag hade ju ingenting med honom att göra efter det, utan jag stannade i
i LA och gjorde helt andra saker. I och för sig så var han i smyg hela tiden med bakom i managementbolaget som jag hade gjort kontrakt med, så att han lurade mig, han var med och lurade mig liksom på mina pengar med det här managementbolaget, men det visste jag inte om. Så jag hade inte på det sättet fysiskt så här med honom någonting att göra på ett år. Men så hörde jag plötsligt att den här samma journalistkvinnan från Finland ett år senare precis hade fört dit en jättevacker finsk, hon hade varit liksom fröken Finland, en Janina. Och jag bara nej, för det här är inte bra liksom. Ingen ska skickas dit. Det är något som är så på tok i det där huset. Så jag gick bara ut med en sån liksom varning i en artikel att ingen borde någonsin mer föras till det här huset. Och sen då i kombination med att jag stämde managementbolaget som han då i smyg hade ägt för att de hade lurat mig på alla mina pengar, plus att jag varnade kvinnor, så stämde han mig på 10 miljoner dollar. Och det var ju en fruktansvärd kamp, för att det är inte lätt. Han är miljardär. Jag var liksom en ung kvinna från Finland som var där. Och managementbolaget hade lurat mig på alla mina pengar. Svår, jättejobbigt att fightas mot en sån i rätten. Det kostade mig 5 miljoner kronor, bara liksom advokatkostnader. Hur kände du dig i den, med en sån mäktig man emot dig, när du ändå visste att du satt på sanningen? Alltså, det var så vidrigt. Det var så förnedrande, och det var så, jag kände mig så fruktansvärt liksom maktlös. Och det absolut värsta var det att min mamma insjuknade då. Hon hade missbrukat innan sömntabletter och alkohol extremt mycket liksom under hela min uppväxt. Och jag hade fått henne till slut in på vård. Hon hade blivit frisk. Och jag visste att när hon får veta det här så kommer hon börja igen. Och så råkade det sig nu så att den här stämningen, när den kom, så kom den till min lägenhet i Notting Hill i London. Jag var i duschen. Mamma öppnade dörren åt någon som ringde på. Och då kom det här, en sån här jättetjock bunt med papper, ett brev. Så att ännu det att hon liksom skrev på att hon hade tagit emot det här paketet, vi öppnade det och då står det att han stämmer mig på 10 miljoner, gjorde ju att hon föll tillbaka i det här fruktansvärda missbruket. Alltså det är inte frågan om några små grejer, utan det var riktigt illa. Och det sårade mig mer än liksom någonting annat. Och det gjorde att jag blev bulimiker. Och det var så illa sen i flera år att jag kräktes 8 gånger per dygn. Och 3 gånger försökte jag ta livet av mig. Och jag fortsatte med det här. Jag hade kunnat stoppa det innan. Men på det sättet att jag hade sagt, om jag hade sagt, gått ut i media och sagt tidigare att nej, men han har rätt, liksom jag ljög eller något liknande, så hade han tagit bort de här kraven, sa han. Men jag visste ju att kvinnor far illa, för då hade jag börjat höra också mer grejer om honom, och då vägrar jag. För det, jag på sätt och vis upplever jag nu är jag 54 och nu kan jag säga så här, att nu är jag stolt liksom att jag har gjort en MeToo-grej 98 när det absolut inte fanns MeToo, när det inte ens var, det var absolut inte okej för en kvinna att öppna munnen då. Det här är jättetung. Det är ja. Som jag var tvungen att ta med den. Ja, du fick den för att du för den här dokumentärserien. Ja. Jag tycker vi ska titta på tacktalet som du höll när du tog emot den också, för det handlar om precis det här. Mä haluan lähettää terveisiä Petä Nygårdille vankilaan. Ja ne mun terveiset on tämmöset. Kuunnelkaa. Kuka voitti? Naiset voitti! Alltså jag var helt... Hur känns den där revanschen? Alltså det är det bästa. Och det här är en sån sak just att... På något sätt, alltså det är jättelänge sedan. Det var 98. Och nu först är jag här. Och först nu när Nygård för några månader sedan fick sin första dom. Då föll det här papprena som jag hade varit tvungen sen till slut att skriva på med honom. Tystnadsplikt är att jag aldrig får säga ett ont ord om honom i hela mitt liv. Alltså det tog ju 25 år. Men jag fortsatte att kämpa och säga att så här beter man sig inte, så här gör man inte. Och nu kom det fram att han sitter ju där nu. Han ruttnar bort där, det är bra.
Och han väntar även på nya rättegångar. Ja, ja, ja. Linda Lampes, det finns så mycket att tala med dig. Tack så mycket. Och dokumentärserien. Åh, tack så jättemycket. Tack för att du delar med dig och för din kamp. Och jag lämnar den här nu till dig. Det här är vad heter det, grundmanuset till bok, till filmen eller till den här dokumentären. Tack så mycket. Tack. Och dokumentären ligger alltså på TV4 Play. Linda Lampenius 4 delar. Vi är strax tillbaka.